Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny fortsatt video på min kanal. Idag åt folk så kör vi det här nya game-modet som kom igår som heter Sniper Shootout. Det är ju inte jättenytt i och för sig, det har ju funnits Sniper Shootouts förut. Men det som är nytt dock är att... ska det vara en buske eller? Nej. Det som är nytt är ju att det är en ny sniper som heter Heavy Sniper. Som är, eller sägs vara sjukt stark. Uh-oh. Här var det någon som träffade mig direkt. Det var inte så trevligt faktiskt. Oh, jag träffade dig också. Så ta och lugna ner dig lite. Shit. Ja, det var ju synd att tappa allt HP på samma gång här. Dead. 124 meter. Var var vi någonstans? Jo, det är en ny sniper som heter Heavy Sniper. Sjukt att jag tappar allt HP där. Och den sägs vara askraftig. Så kraftig att man kan skjuta igenom byggnader och träffa dem på andra sidan. Men jag vet inte. Jag har ju testat den för jag spelade detta precis nyligen. Och då kom jag tvåa. Anledningen till att ni inte får se det är för att jag var så jävla klantig. Jag byggde... Vi var två stycken kvar i slutet, eller tre kvar i slutet. Så tänkte jag, men om jag kör det här lite sneaky peaky så skjuter jag ut dem med min bouncy pad som jag har där. Problemet där var att jag sköt ut mig själv då. Så att jag dog i stormen. Medan den ena dödade den andra. Oj, voice crack. Jag är fortfarande lite förkyld. Så det blev bara absolut ingenting av det. Tyvärr. Kunde varit snyggt, men det blev skit. Här är det nu, här är det nu. Oh yeah, Heavy Sniper. Den är så pass stor. Den här är så stark att man kan... Ah, gott folk! My fucking god! Holy shit. Vad sägs om den flicken, gott folk? Förtjänar inte den en stor fet tumme upp? Flick med Heavy Sniper. My god. Okej, okay, ja, den one-shotade ju han i alla fall. Nu vet inte jag vad han hade för HP, men herregud. Gott folk, kan vi få en tumme upp för det där eller? Förtjänar väl nästan en tumme upp, skulle jag vilja säga. Woo! Ja, då är den här videon komplett. Vi har hittat Heavy Sniper och vi har dödat någon med Heavy Sniper. Ja, men jag känner att det här det går bra. Behöver jag vinna? Nej, det behöver jag inte. Det räcker för mig att visa fram det nya geväret. Oj. Oh, jävlar. Ja, så kan det gå. Det kunde inte han veta. Dock så märkte han att han fick jäkligt ont där. Åh, herre min skapare. Ja, det var roligt. Tyckte jag var lite skoj faktiskt. Men låt mig tycka det då. Det är inte alltid jag får till sådana där. Rackarns fina skott. Hopp. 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 Ska vi se om vi hittar någon här nere. Nu hör jag någon här. Kom igen, ofta inte det var en träff. Jag kan tycka att det var en träff i alla fall. Jag vill få en one snipe med den här. Om den här bara kan ladda om, den är lite seg på att ladda om faktiskt. Okej, okay. Oh shit. Jag har besök. Ska vi ta han först eller? Mannen. Du står ju här still. Ja, nu sköt inte jag på dig bara för att jag tänkte att jag var snäll här. Jag tänkte att vi skulle ta han där andra snubben först. Jag kommer väl upp och jagar er då. Oh, hopp. Åh, nej. Tres, aj som fan! Nu får jag gå ner och skydda mig här igen ju.
TDT Ninja, du ska inte stå still och sikta och sådär. Det är inte bra. Det här är nog en fight som jag inte borde interacta i faktiskt. Jag har inte tillräckligt med att... Om jag dör här, gott folk, så kommer jag bara starta om, tror jag. För den här jävla snipen som jag fick här, den vill jag ha med. Den tyckte jag var nice. Jajamän, det tyckte jag. Nu dog någon på 2 meter där. Oh! Herregud. Ska vi se vart han är någonstans då? Ja, ah, som sagt. Den är rätt så stark den här. Ja, ah, den här kommer han vinna. Han har mycket mer hopp. Mycket mer hopp än mig. Nu kommer någon som flyger här också. Oh. Och så har jag ingenting mer att bygga med. Ah, shit. Kom igen. Den här var snygg ändå. Det hade varit nice ifall det blev en träff. Den här kommer jag dö. Oh shit, du vet. Ah, träff. Det är inte så roligt, va? Herregud. Det är som. Åh, herrejäklar. Åh. Jag dansade inte ens för dig för att du var fan duktig alltså. Jag trodde verkligen att jag skulle dö där. Vi gör så här då. Nej, vad gör jag? Så vill jag göra. Hur många heavy snipers kan man ha egentligen? Ah, det här, jag gillar sniper-shootat alltså. Det är nice. It's nice. Det gäller att ha lite koll på, koll på vart folk kommer ifrån dock. Mitt liv. Gusche, mitt liv alltså. Ska vi sticka upp och se ifall vi hittar någonting här uppe. Vart var den människan dog? Grejen var att jag tror att den människan dog. Jag kom precis på att vi har en bra bit att ta oss. Ja, vi får sticka. Shit. Vi får sticka, gott folk. Vad tråkigt. Här är det en liten buske, ja. Frågan om vi ska ta lite shield på vägen. 15 pers kvar. Vilket jäkla öst det var där inne. Wow. Det var roligt. Det var sjukt skoj faktiskt. Jag lyckas ändå träffa han 2 gånger med heavy sniper. Det är lite impregnerad av. Jag kommer säkert dö utav någon fälla eller någonting. Jag ska ta med mig den fällan som ligger där borta. För det kan vara sjukt bra att ha i slutet nu. I när man är, ifall det är så att man kommer till slutet och är i ringen. Kan jag få ta upp den där eller? Då kan det vara bra att sätta ut dem på backen. Nu är det folk som skjuter där borta. Ja, jag har en bit att ta med alltså. Jag skulle sprungit tidigare. Jag skulle sprungit mycket tidigare, känner jag. Det här är inte bra. Öppen mark också. Det här är inte bra. Det här kan bli en väldigt kort video, gott folk. Men en rolig sådan. Jajamän. Jag tror de är efter mig på baksidan. Nej, där är du.
Du får sticka alltså. Vi har inte tid att vara här. Träff. Ah. Jag tror han också vill sätta sig alla lag. Uh-oh. Nej. Fan också. Oh shit. Det här är inte så bra. Kort video, gott folk. Jag tror jag får bara springa nu. Skit i att de är nära mig här. Oj, nu bråkar de. Åh, herregud. Problemet är att när man kommer in i mitten nu så, eller in i cirkeln, så har ju alla koll på en. Jag kanske hinner att dunka av ett par... Nej, vet du vad jag kom på? Jag har ingenting att bygga med. Ingenting att bygga med. Paniken som uppstår. Jag har en bra bit att ta mig nu igen. Fan, man stannar ju alltid för att man vill skjuta liksom. Man ska inte göra det här. Okej, ska vi se. Hur det ligger till. Där har vi en. Shit. Jordan, nu gav jag iväg min position här. Oj, dumt. Där har vi två pers. Vi har en pers till här uppe. Jag måste verkligen sticka. Jag har ingenting att bygga med. Jag är sugen. YOLO! Vi sticker den här vägen, tror jag. Se hur smart detta är. Nej, men jag är ju inte den enda som måste springa liksom. Ja, oh, här har vi han. Tackar vi för. Jag vet. Jag måste sticka. Där har vi någon rackare som står och siktar på mig. Nej, det var det inte. Det var en buske. Shit. Jag är på öppet fält. Där har vi någon. Där borta är det någon. Jajamän. Jag är ledsen alltså. Jag kan inte stå här och bara skjuta på dig. Jag måste sticka. Det är öppet fält här. Ah! Så många fällor jag har. Uh-oh. Ska vi ta och satsa på rift eller? Hur många är det som har satsat på rift här, tror ni? Oh, hopp! Åh, herregud, det är klart att ringen är inne i Paradise. Där har vi någon rackare. Uh-oh. Shit. Ah, paniken. Det här game-modet alltså. Det är helt underbart. Vi har en där uppe. Och sen har vi en där någonstans, va? Jag tänker vi gör så här. Vi sätter ut lite överallt där. Sen ska vi kolla vart ringen är. Och sen ska vi sticka mot... Åh, tack. Sen ska vi sticka mot ringen.
Jag är ingen perfekt. Då borde jag bara springa ut och sätta ut ett fälle. Det hade varit nice. Tror ni vi hinner ta den här stora också? Åh jävlar, det var du som dog. Wow. Det är game mode. Ja, jag gillar det. Jag gillar det skarpt. Jag hoppas inte att vi kommer topp 3. Det borde vi göra. Så. Sätta in en fälla här. Åh, tack. Hur mycket fäller tror ni? Jag borde sätta in lite fäller här. Oh. Han är väl här ovanför mig, va? Ah! Oh! Det var inte så bra. Whippet, hur tänkte du där? Du försökte döda dem på det sättet som du nästan blev dödad själv. Inte bra. Fan vad nära jag dog där. Jag kollar överallt utom i taket. Idioti. Det är ju någon över mig här. Jag vill inte att han ska komma in här. Kan inte bara få sätta ut. Jo för sig. Kom in här då. Så. Jag vet inte hur fällan funkar i sig. Jag vet inte om fällan funkar om den som halvtrappar över. Jag vill att ringen ska komma hit så folk måste pushas in i. In i. Åh nej. Är jag i ringen här? Ja, det är jag faktiskt. Fem pers. Oj, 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 oj. Kom in här då. Kom in här. Jag har satt upp den fällan bara för dig. My god. Jag vill inte dö här. Jag vill inte dö här. Jag kommer dö här. Han vet ju vad jag sysslar med här nu. Det är det som är det jävliga. Han vet ju precis vad jag sysslar med här. Nej, det är folk där uppe. Shit. Okej. Det här blir nog ingen vinst. Jag sitter så jäkla dåligt läge här. Men jag hade så jättegärna velat att han skulle gå in i min fälla där. Jag hade gjort det. Tyvärr. För det är så jag funkar. Jag gick ju fan in i en fälla precis nyligen. Nu ska vi se här. Nu är det fem kvar. Vi har en här uppe. Nej, det var någon som inte stickade sin landing. Det är ju det här som kommer hända. Man kommer skjuta ner folk.
Nu har jag inga fällor kvar här. Fan också. Woho! Det är det som kommer hända. Man kommer skjuta ner folk. Kan jag ta den här? Är det någon som siktar på mig nu? Det här är ju helt sjukt intensivt. Sjukt intensivt. Nej! Nej, jag hoppar rätt upp i tak där. Ah, shit, åt folk. Åh nej, så dog den andra där. Didn't stick to landing typ en halv sekund efter mig där. Ah, det hade ju kunnat varit en topp 3. Det bästa hade varit en topp 1 såklart. Eller ja, en vinst. Ah, shit, jag hoppar rätt upp i ett annat tak. Det var därför min jump pad fallerade där. Det är så sjukt små marginaler i det här spelet. Tänk bara om jag hade jag kommit förbi den rampen liksom, eller det taket. Vad hade hänt då? Det vet man ju inte. Ja, skitsak samma. Det var en bra match ändå. Det var en riktigt härlig flick med heavy sniper i början där. Det var en... Det är ett sjukt nice vapen. Nog för att den laddar om jäkligt segt, men det måste den göra om den är så OP med skadan liksom. Men gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi helt enkelt där. Och vill ni se nu vem som vinner den här matchen, så kan ni bara fortsätta kolla så får ni se det. Men i alla fall, vi ses imorgon. Ha det bra. Hej då! Thank you.